Ja, super. Karl hade också. Inte så bra. Jag är bara halvtid. Det där är ju från Malaysia. Ja. Hej. Det är det lucka. Tack för det. Ja. Ja. Du satt där. Jag sa det att Jag ska köra där. Hallå, jag känner Hej. Vem är på swimmingen nu? Ja, jag nämnde. Ja. Sen satt det klar. Första swimmingen hade lagt med över. Jag nämnde. Det var senast. Ja. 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 Det är spännande. Det var absolut. Det var bra. Ja. Det är det. Här då. Ja. Men det är spännande. Go. Ja, hej då. Tack för det. Leo och Anna. Ja. Ja, Ja. det är ju Anna. Bara en kajamunnen. Det är det som är. Ja. Det var inte så att jag swimmade i morgon. Jag kanske får lägga Jag vatten. måste fram så. Ja. Då kom. Tack för det. Något du som gillar morgon. Nej, små. Jag måste fram så. Jag var ett och såg jag var. Så vi vet Så att det är därför det. Ja. ska se.